Shalom vänner, profetisk uppdatering 10 juni 2024. Och bilden bakom mig är från Hananja Naftalis sida på Telegram. I helgen fick vi ju ta del av underbara nyheter och vi gläds med hela hjärtat med Israel. Och idag har jag valt artiklar bland annat från All Israel News om de 4 gisslan som befriades av IDF. En nyhet som är så härlig som man skulle vilja vara med där och krama om allihopa. Jag tror vi är många som känner så när vi ser bilder och videos nerifrån Israel. Även om det är en genial räddningsoperation så ser vi det framförallt som bönesvar. Räddningsoperationen bevisar också att det är värt för IDF att fortsätta kampen för gisslans frigivning. Hamas är inte intresserad av något annat än slut på kriget som de själva startade för att kunna fortsätta med sin ondska och smuggla in vapen igen. Det är inga tvivel om det. Men jag tycker på ett sätt att den här operationen borde tysta munnen på alla som ständigt tjatar på Israel och hackar på IDF om vapenvila. De gör detta för att befria gisslan och för att försvara sitt folk och sitt land. All Israel News börjar med ett bibelord från Jeremia 31 och vers 17. Det finns hopp för din framtid, säger Herren. Dina barn ska vända tillbaka till sitt land. Det här är bokstavliga löften till det judiska folket som profeten Jeremia fick förmedla då. Och detta kan man ju också se då i liten skala när det gällde gisslan här som fick komma hem. Operation Arnon. Alla detaljer om den heroiska operationen som befriade 4 israeliska gisslan från hjärtat av Gaza. Hundratals israeler i flotta, flygvapen, mark och kommandostyrkor var inblandade. Efter det dramatiska tillkännagivandet att 4 israeliska gisslan befriades ur klorna på Hamas-terroristerna i Gazaremsan i lördags tillät Israels försvarsstyrkas sensor att gradvis släppa många detaljer om den heroiska operationen. Efter att först ha kallats Seeds of Summer så IDF senare att uppdraget skulle kallas Operation Arnon, för att hedra framlidne Arnon Samora, en soldat i poliskommandot Yamam som dog av skador som ådragits under räddningsuppdraget. Israels underrättelsetjänster hade förberett operationen i veckor och genomfört specifika räder för att samla in mer underrättelseinformation om den exakta platsen för de 4 gisslan i hjärtat av det befolkade Nusayrat-lägret. Ett område som inte evakuerats från dess invånare. Israeliska styrkor tränade för flera scenarier och IDFs underrättelsetjänst utvecklade enligt uppgift nya tekniska verktyg speciellt utformade för att hjälpa trupperna under operationen. Den slutliga planen godkändes av Israels premiärminister Benjamin Netanyahu och försvarsminister Yoav Gallant på torsdagskvällen, rapporterade lokala Channel 13-nyheter. Detaljerna, inklusive riskerna och bredare implikationer, presenterades för den politiska nivån av IDFs stabschef, generallöjtnant Herzi Halevi och Shin Bet-chefen Ronen Bar, som senare ledde operationen tillsammans från Shin Bets högkvarter. På lördagsmorgonen ska Netanyahu ha kommit till högkvarteret och följt insatsen med cheferna för Israels säkerhetstjänster. Det var en enorm spänning både före och under evenemanget, säger en tjänsteman som var närvarande till Channel 13.
Det fanns svåra risker och även efter att premiärministern och Shin Bet godkände razzian stod det klart att detta var en komplex och utmanande operation, tillade han. Operationen hängde i balans hela förmiddagen till slutligen premiärministern gav klartecken klockan 11. Denna tid valdes av Shin Bet för att maximera överraskningsmomentet eftersom liknande operationer vanligtvis äger rum på natten. Jag godkände operationen utan att tveka trots riskerna. Jag litar på IDF, Shin Bet, Israels polis och de heroiska krigarna, sa Netanyahu senare. Den operativa spjutspetsen leddes av Shin Bet kommando och Israel polisens elitenhet i Yamam. Båda högt respekterade kommandosoldater specialiserade på räddningsoperationer som gisslan. Styrkorna stöddes av hundratals IDF-soldater från den 98:e divisionen, inklusive marinens kommando, Shayetet, 13 och fallskärmsjägaren, Kvir och 7:e pansarbrigaderna och åtföljdes av understödjande eld från den israeliska flottan och flygvapnet IAF. Noah Argamani 25, Almog Mirjan 21, Andrei Koslov 27 och Shlomi Siv 40 hölls över marken i 2 byggnader cirka 200 meter från varandra i ett trångt bostadsområde. Det bevakades endast lätt av flera Hamas-agenter och hölls i anvisande rum i privata lägenheter. Den Noah Argamani hölls separat från de 3 männen. Räddningsuppdraget påbörjades i de 2 byggnaderna samtidigt för att förhindra terroristerna från att upptäcka de israeliska styrkorna och döda gisslan. Medan razzian för att rädda Argamani lyckades utan avbrott och med att alla terrorister snabbt eliminerades utbröt en svår och komplex skjutstrid i lägenheten där de 3 manliga gisslan hölls. Under eldväxlingarna sårades styrkans ledare Arnon Samora dödligt av terroristeld efter att ha visat exceptionell tapperhet enligt Army Radio. Varje steg av operationen åtföljdes av vapen och RPG-eld från omgivande byggnader och gränder i det trånga civila området, vilket ledde till många offer bland terrorister och civila. Under den timslånga utvisningsfasen fick ett av räddningsfordonen kraftig beskjutning och fastnade. IAF var tvungen att skjuta kraftigt undertryckande eld från luften innan en reservstyrka bestående av flera bataljoner av 98:e divisionen gick till aktion och skapade en eldkorridor för att rädda gisslan och trupperna. 98:e divisionen hade bara börjat verka i de närliggande lägren Al-Burey och Deir al-Balach för flera dagar sedan. Army Radio rapporterade nu att huvudsyftet med deras hemliga operationer i området var att skapa förutsättningar för att förbereda och möjliggöra det vågade räddningsuppdraget. Efter den framgångsrika utvinningen anlände IAF-helikoptrar till kusten för att föra trupperna och gisslan i säkerhet. Trots kraftig eld riktad mot helikoptrarna inklusive mark till luftmissiler lyckades de undvika att nå israeliskt territorium. IDF sa att flera soldater skadades lindrigt av splitter under eldväxlingarna. De räddade gisslan kläddes omedelbart i skyddsvästar under utdragningen. Detta är en av de mest imponerande heroiska operationer jag har sett under mina 47 år i säkerhetsetablissemanget, sa Galant när han återvände från Shin Bets högkvarter. IDFs och Shin Bets styrkor genomförde en operation som inte kan överträffas. Djärvhet, briljant planering, utförande som inte kan överträffas, mod och beslutsamhet och allt detta i nära samarbete mellan alla grenar av säkerhetssystem, fortsatte försvarsministern. Jag kommer inte ihåg
jämförbara bedrifter vi gjorde med denna styrka och samarbete och med denna framgång. Det är dags att tacka det som leder säkerhetssystemet i IDF, Shin Bet och Yamam. Frigivningen av de bortförda är inte bara en imponerande operativ framgång oavsett mått, utan också en möjlighet att förverkliga krigets mål, sa Galant. Ja, jag tycker själv att det är väldigt intressant att läsa i efterhand mer om hur de gick tillväga, och man kan inte låta bli att beundra dessa både IDF och Shin Bet och Yamam och alla som är inblandade. Och från telegram har vi kunnat läsa nya detaljer från den våghalsiga räddningsaktionen. Enligt saudiska nyheter utgav sig några av de specialstyrkor som gick in i Nusayrat för att vara fördrivna Gazabor från Rafah. De förklädda styrkorna anlände i en vit bil med madrasser ovanpå, och kvinnorna var klädda i lokala kläder. Lokalbefolkningen frågade var de kom ifrån, och de svarade att de flydde från IDFs operation i Rafah och hade hyrt en plats i området runt marknaden i Nusayrat och pekade på byggnaden där Noah Argamani hölls fången. Förbandet delades sedan upp i 2 grupper, var och en på väg mot en av de 2 byggnaderna som förberedelse för operationen. Slutcitat där. Det var saudiska nyheter. Ja, det kommer väl att bekräftas om det stämmer, men det är väl inte... Det är väl troligt att det är så det gick till. För det var ju en väldigt smart planering, det förstår vi. All Israel News. IDF bekräftar 3 gisslan hölls av palestinsk journalist inom citation då, och Hamas-agent som dödades under räddningen. Journalisten höll israeliska gisslan när han skrev för USA-baserade media. 3 av de 4 israeliska gisslan som räddades på lördagen hölls i hemmet hos en palestinsk journalist och operatör för Hamas terrorgrupp, bekräftade Israels försvarsstyrka på söndagskvällen. Efter undersökningar av IDF och Shin Bet kan det bekräftas att Abdullah al-Jamal var en operativ representant för terrororganisationen Hamas som höll de bortförda Al-Mogmeir, Andrei Koslov och Shlomi Siv i sitt familjehem i Nusayrat, säger IDF. Detta är ytterligare ett bevis på att terrororganisationen Hamas använder civilbefolkningen som en mänsklig sköld. Uttalandet bekräftade delvis påståendet från Evromed Human Rights Monitor, ordförande Rami Abdu, på sociala medier. Al-Jamal har enligt uppgift arbetat som frilansjournalist och varit en tidigare skribent för bland annat Al Jazeera News. Dessutom fungerade han som talesman för Hamas arbetsministerium på Gazaremsan. Och Al Jazeera, det är ju denna antikristna, antisemitiska, arabiska kanal då, tv-kanal. All Israel News fortsätter vi med. Bitterljuva nyheter. Befriade gisslan Al-Moghans pappa dog timmar innan han återvände säkert. Den vågade och känslomässiga räddningen av de 4 gisslan på lördagsmorgonen var färgad av sorg för Al-Moghans familj. IDF-representanter och familjemedlemmar som i lördags anlände till Yossi Meirs, alltså Jans far, hem i Kfar Saba för att uppdatera honom om hans sons frigivning, fann honom död. Akutsjukvårdspersonal som anlände till bostaden tvingades dödförklara honom på platsen. Meirs syster Dina, som kom hem till honom, sa att han dog av hjärtstillestånd. Efter månader av sorg och ångest och en längtan efter att få träffa sin son. Slut citat. Så det är en del sorgliga nyheter mitt i allt det positiva här.
Vi har också kunnat läsa om Noah Argamani som räddades då av IDF på sin pappas födelsedag. Vilken födelsedagspresent! Vilken glädje, vilken lättnad! Samtidigt är hennes mamma dödligt sjuk i cancer och hon hade en enda dröm att få se Noah igen och den önskan gick i uppfyllelse. Tack gode Gud! The Times som Israel skriver, alla gisslan som räddades av IDF från Gaza, inklusive de 4 på lördagen, räddades från byggnader och inte från Hamas stora nätverk av tunnlar. Många andra räddningsinsatser har planerats, omfattande i vissa fall, men bedömdes i slutändan vara för farliga eller på annat sätt omöjliga att genomföra. Så kan man läsa i andra internationella nyheter om att Egypten och Jordanien, 2 länder som har fredsavtal med Israel, fördömde den israeliska räddningen av 4 gisslan på lördagen, liksom tjänstemän från EU och FN på grund av palestinska offer. Slutcitat. Och jag säger bara skam åt Egypten och Jordanien, skam åt EU och FN. Skam åt alla som försvarar terrorister och deras medarbetare som håller oskyldiga israeliska gisslan. Självklart gör IDF och Israel allt för att rädda sina oskyldiga, kidnappade medborgare. Man kan också läsa om 3 judiska studenter har lämnat in civilrättsliga stämningar mot University of California, alltså Kaliforniens universitet, Board of Regents och tjänstemän vid universitetet enligt Fox News Digital. Eleverna hävdar att de hindrades från att gå till klassen av antisemitiska aktivister. Och det finns bildbevis också till detta. Och nyss på Telegram så kunde vi se den här bilden. Al Jazeera, BBC, New York Times. Israel dödade ett oskyldigt palestinskt barn. Ja, det är varken barn och det är ju felaktigt detta namnet palestinier. En arabisk ung man, ung kille helt enkelt, som är tungt beväpnad. Så trovärdiga är vissa nyheter och rapporteringar. Tänk vad man kan välja sina ord för att lägga skuld på Israel. När de är oskyldiga till det som man då vill förespegla har hänt. Och det här får vi ju tydligen vänja oss vid. Att nyhetsrapportering kan vara hur vriden, hur falsk och hur lögnaktig som helst i vår tid. Det gäller alltså att verkligen se upp, vad är det, och verkligen kunna förstå vem kan man lita på. Och jag kan säga att vi litar på de rapporter som kommer direkt från Israel och särskilt de som får direktrapport från IDF. De har ingen anledning att ljuga och Israel har som vi vet, IDF har högsta moralen av alla världens arméer och det är de kända för. Och detsamma gäller faktiskt Israel, för de har ingen anledning att ljuga. Nytt vittnesbörd från Noah Argamani. Hon säger: jag hölls i en rik familjs hem i Gaza. De fortsatte att säga till mig: du borde tacka Gud för att du är med oss. Det finns mycket värre platser. Medan jag var där öppnade de dörren utan att knacka när de ville att jag skulle städa huset. När jag blev räddad öppnade en soldat dörren och sa, och det står ju på andra, jag vill bara tillägga det, att det står ju i andra texter att det knackade på dörren. Och en soldat öppnade och sa: hej Noah, det här är IDF. Jag trodde att han skämtade så jag rörde mig inte. Sedan sa han till mig: jag ska plocka upp dig över min axel, är det okej? Det var då jag insåg att det faktiskt hände. Under avfärden fastnade lastbilen och det var skrämmande. Soldaterna var så modiga. Det var en fråga om några sekunder och jag kanske inte hade varit här idag. Slutcitat. Det var från Israeli News 12.
Det finns kristna som har svårt att förstå hur vi kan glädja oss åt segrar i Israels krig mot terrorism och terrorister. Och då utgår man ifrån Guds rike, som är fridens och fredens rike, där Jesus är kung. Men vi läser i Romarbrevet 13 och från vers 1. Varje människa skall underordna sig den överhet hon har över sig. Det finns ingen överhet som inte är av Gud, och den som finns är insatt av honom. Den som sätter sig emot överheten står därför emot vad Gud har bestämt, och det som gör så drar domen över sig själva. Ty det styrande inger inte fruktan hos dem som gör det goda, utan hos dem som gör det onda. Vill du slippa att leva i fruktan för överheten? Fortsätt då att göra det goda, så kommer du att få beröm av dem. Överheten är en Guds tjänare till ditt bästa. Men gör du det onda skall du frukta, ty överheten bär inte svärdet förgäves, alltså vapen. Det är en Guds tjänare, en hämnare som straffar den som gör det onda. Därför måste man underordna sig den, inte bara för straffets skull utan också för samvetets skull. Bibeln gör väldigt klart att hela världen är i den ondes våld och att synden är orsak till allt det som finns av ondska, krig och död. Allt annat som bryter ner och som förstör. Därför har Gud inrättat och bestämt, som vi läste här, att det ska finnas myndigheter som bär vapen. Annars skulle allt bara vara anarki, och vi människor, mänskligheten, skulle med all säkerhet ha gjort slut på oss själva för länge sedan. Hur skulle Sverige se ut utan polis, utan tull eller väktare, utan försvarsarmé? De gängkriminella skulle ha tagit över för länge sedan och styra med våld och hot och grymhet. Det kan vi vara helt övertygade om. Så det här måste vi hålla isär. För det här är någonting som Gud har bestämt på grund av hur världen är och hur världen ser ut. Nu tror vi på bönen framför allt. Och jag ska läsa en sångvers från den gamla sången som är lika aktuell i alla tider. Men nu är det så att den stora majoriteten förlitar sig inte på bönen och förlitar sig på militärmakt kanske och på annat då. Och den måste också finnas på grund av att världen är som den är. Så länge Gud tillåter det. För det kommer ju ett avslut, det kommer ett stopp när Gud griper in. Men jag läser den här versen som är väldigt fin. Och det är sången långt bortom rymder vida. Ringaste barn som beder, lever oändligt tryggt, mäkta långt mer än hjälten som starkaste fästen byggt. Måtte vi aldrig glömma var vi i världen går, att till Guds eget hjärta den bedjandes suckar når. Som jag sa, Gud verkar och handlar mitt i och trots allt detta, och alla hans löften går i uppfyllelse. Och Israel är ett tidstecken inför hela världen. Inför hela världen. Den som öppnar Bibeln och läser måste erkänna, om man är ärlig, att det Gud har sagt, det uppfylls. Väldigt mycket är redan bokstavligt uppfyllt. Mycket håller på och pågår. Och en del återstår som ska uppfyllas. Och hela Bibeln, från Abrahams tid till Bibelns sista bok, Uppenbarelseboken, handlar egentligen om Israel. Och det som händer omkring Israel, det är liksom Israel i centrum. Och allt det Bibeln berättar om det judiska folket är till undervisning för oss. Alla som tror, som är troende, alla kristna. Likaväl som för judarna. Och vi ska inte glömma att Jesus var jude i Israel. Jesus var jude i Israel.
Och Nya testamentet är inte bara en hedna kristen bok som många judar har blivit upplärda. Nya testamentet är verkligen judisk. Och det upptäcker alla judar som läser Nya testamentet. Och det är ju väldigt många som gör idag. Både av nyfikenhet och andra orsaker. Och som folk i världen är det judiska folket utvalt av Gud. Men andligt sett, i tron på Messias, är det ingen skillnad på oss och dem inför Gud. Vi har alla del i samma löften, och jag läser från det Paulus skriver, han var ju själv jude, i Galaterbrevet 3 och 28. Här är inte jude eller grek, slav eller fri, man och kvinna, alla är ni ett i Kristus Jesus. Om ni nu tillhör honom är ni Abrahams avkomlingar, arvingar enligt löftet. Det handlar om tron. Det handlar om den andliga verkligheten. Och så uppfylls löftet som Gud gav till Abraham. Hur skulle det annars gå till om inte genom alla äkta kristna som välsignar Israel i tron på att Jesus är Messias? Och jag säger äkta kristna, för det finns många som kallar sig kristna men som varken visar att de är det och som inte är äkta kristna. Man är namnkristen. Namnkristen kan man vara. Som en religion. Men det vi talar om här, det är en levande tro. Det är att vara född på nytt. Och det är ett under som Gud gör när vi tar emot hans frälsning. Det är inget som vi själva åstadkommer. Och därför kan man aldrig någonsin tvinga någon till att bli kristen. Det är totalt omöjligt. För det är Gud som frälser. Det är inget vi kan göra. Man kan tvinga någon att kalla sig namnkristen. Men du kan aldrig någonsin tvinga någon att bli äkta kristen. På nytt född. Därför det är Guds verk. Det är ett under. Och så läser vi i första Mosebok 12 och vers 3. Där Herren då sa till Abraham: jag ska välsigna dem som välsignar dig och förbanna den som förbannar dig. I dig skall alla släkter på jorden bli välsignade. Och den uppfyllelsen är alltså alla sanna kristna. Och Paulus förklarar i Galaterbrevet 3, vers 16. Nu gavs löftena åt Abraham och hans avkomma. Det heter inte och åt dina avkomlingar. Det är alltså i den versen. Som när man talar om många, utan som när det talas om en enda. Och åt din avkomling som är Kristus eller Messias. Samtidigt måste vi ha klart för oss att Guds förbund och löften till Abraham om landet Israel och det judiska folket står fast och orubbligt. Och det är dit vi väntar att Jesus, Messias, ska komma tillbaka. Första gången kom Jesus för att uppfylla hela lagen som judarna hade fått från Gud. Jesus kom för att uppfylla alla offer för människans synd. Han var själv syndfri. Och det är i tron på hans namn, i tron på Jesus, som vi får syndernas förlåtelse och blir frälsta. Andra tillkommelsen, då kommer Jesus som kung i makt och härlighet, så säger Bibeln, till Jerusalem i Israel. Och det var ju detta som judarna i Nya testamentets tid i Israel, inte alla, det var många som följde Jesus, det var många judar som trodde på Jesus, och första församlingarna var ju judiska församlingar, Jesus troende eller messianska som vi säger idag. Men ledarna, de religiösa, andliga ledarna och de politiska ledarna i Israel framför allt trodde ju inte på Jesus, därför att de förväntade sig att han skulle komma som kung då och som en politisk ledare och befria Israel från romarnas ockupation. Men det var inte därför Jesus kom. Han kom för att ge sitt liv för våra synder. Och när han kommer tillbaka andra gången, då kommer han i makt och härlighet som det står, och då kommer han som kung. Så det är vad Bibelns ord säger.
Här kommer nu en video med David Tall som är messiansk jude i Israel i The Balagan Connection som det kallas, hans YouTube-kanal. Och det handlar också om räddningen av gisslan. Och så blir vi också då påminna om att över 100 israeler fortfarande är gisslan i Gaza, i Hamas våld, och vi fortsätter be för deras befrielse och framgång för Israels IDF och alla som är inblandade i detta. Så med detta önskar jag er Guds välsignelse och shalom. Today the news came on just like it does on every day in Israel, and I literally started crying. But this time it was tears of joy. And I want to share something that makes my heart bubble about what happened. Some of you might have heard it, some of you not. But today the Israeli military, the IDF, the Israel Defense Forces went into Gaza and actually manages to release in a military operation 4 of the hostages that were held in Gaza. The 4 hostages are Noah Argamani, she's 25 years old, Meir Almog, who's 21 years old, Andrei Kulchug, who is 27 years old, and they were from the party, that rave, that party that was actually attacked by Hamas, and another guy named Shlomi Ziv, who was older and 40 years old, that was taken from one of the areas. And so we're talking about 3 men, 1 or 3 males, 1 female, and we are ecstatic. And there's pictures of them coming out. Noah Argamani was the very face of the hostages in Gaza. She was the half Chinese, half Israeli. Everybody talking about her. We realized that her mother was sick with cancer. I mean, it was the indicative, and she, together with the 3 others, were released. They are all good. They're all in good care. And what I would like to do is talk about what happened, how it happened, and maybe before we go too far in this, mention something else. And that is a part of who we are, and part of something like this is, and that is Arnon Zamora. A police officer, actually I would call it was a part of a very particular SWAT team, was one of the ones that went in to release these hostages, and he was wounded during this operation, and he actually succumbed to his wounds and passed away, and that's the sad part of this. But the whole country is ecstatic. And what I would like to do is take a little bit of the information that I'm hearing that's coming out from the news, a little bit of the information that I know about what's going on in Gaza, a little bit of my experience, and explain what happened, how it happened, and maybe why it's going to be very complicated to replicate this kind of event. Let's go back to what exactly happened. The hostages were held in the middle of Gaza in a camp called Nusayrat. And Nusayrat is something that we've had to deal with in the past. We've been there in the past. We took out the second or the vice head of the Hamas military wing there a couple of months ago. And it turns out that they were keeping these hostages in family apartments in the area that we're talking about. The girl was held in one apartment. 3 of the guys were held up in a different apartment, and we realized or got the information or got the intelligence about them probably about a week and a half ago, and this has all been in the planning for quite a bit of time. An operation like this needs very, very accurate intelligence. And according to what we know, the intelligence went down to the names of the neighbors that were in the apartments next to the apartment where the hostages are kept. Are they armed? Are they not armed? How will they react to this? And how many forces are in the area are surrounding these hostages? Because we know that they put the hostages in an apartment, but they surround the buildings and the areas around that in order to make sure that we don't get into the apartments. So we know that we've kind of manages to ream the intelligence. And if you're going through, or you understand what I just now said, that means there were people inside Gaza actually scoping out the actual site of this event. Okay, and so the intelligence was accurate, and for a lot of reasons, the decision was made to pull off the operation in the middle of the day. In this case, in the middle of the afternoon,
in broad daylight, not at nighttime. And that is indicative of a different way to go on, because an operation like this, there's two main phases in the event. That's getting into the site and releasing the hostages, getting your hostages in your hands without them dying. And then getting out with the hostages from a hostile situation. So those are two very, very different events. What we do know is that Israel's special forces or police SWAT team went in. We also know there was a special team from the Israeli security or intelligence agency, and they went in undercover, meaning they were in Gaza, some of them on foot, some of them in a truck. A Gaza truck driving through the streets of Gaza. And then they stopped the truck and they actually jumped into the apartments that we're talking about, took out the people that were guarding the hostages, grabbed the hostages. But what happened immediately after that is a major firefight in the streets of Gaza. And in that situation, it's a completely, I mean, this is not us going in quietly. This is us this is us coming out with all guns blaring. And I'm going to make this very clear. If somebody sticks his head out of a window and shoots at them, then they are going to put a missile in that window. Somebody sticks his head out of a doorway and shoots at them, they will fire a rocket into that doorway. And that's basically how they did. Tanks rushed in order to give them support on the way out. We know that helicopters were in the area. We even know that they got support from gunships that were offshore. So all of this is happening while they've grabbed these people. They're trying to make their way out. And interesting enough, the pictures that we have of the helicopters actually taking off after these hostages have been loaded on the helicopters were in the area right next to the pier that we need to talk about, the American pier that was brought in to bring in humanitarian aid. I don't know if you know, a couple of weeks ago, the Biden administration made the decision to put an American dock pier on the shores of Gaza, and that humanitarian aid would come from other places in the world to Cyprus. From Cyprus, it would be loaded on to landing craft. Those landing crafts would come to an American pier in Gaza, and those would be offloaded into trucks that went into Gaza. We have been creating a defensive, perimeter around that pier. Weird thing is that pier actually fell apart a couple of weeks ago, I think 2 weeks ago, and actually got washed ashore in different parts of both Gaza and in Israel. It's now been rebuilt, and the choppers that took off with these hostages actually took off from this defensive perimeter where the pier actually stood. And they took off. They came back. All of the forces came out, again, except for Arnon, who was wounded in that battle. It's amazing. The whole world is talking about it. The whole world is saying an heroic hostage event. We've come in there. We've brought out the hostages. I've gone through the news really quickly for the last hour or so, just to give you a little bit of indication. So all of the news is reporting this. I mean, even BBC and NBC. But you can see what kind of news outlet you're talking to when you see where they talk about the 4 hostages and then they start making an issue with all of the Palestinians that were killed while we were bringing the hostages out. Al Jazeera even went further to say that we killed Palestinians and in an attack, and not really connecting it to the hostage release. So, you know, you get this kind of different dynamic, and that is what has brought us so much joy. The ramifications of this are going to be quite a few. First of all, Israel's got a breath of air. Second of all, Benjamin Netanyahu, who's basically under huge amounts of pressure, both from outside and inside, has gotten a breath of fresh air. The government that was about to fall apart today, basically, Gantz was supposed to get online and talk about that. We'll probably stay together a little bit longer. And this is changing the dynamic inside Israel. I'm not sure it's going to change anything on the American front or even the worldly front. But this is something that is giving us a lot of oxygen, giving Israel a lot of oxygen. And I think it was really important to sit here and kind of run through all of this and explain all of this. Just to end this part, I need to kind of line up with 2 things that are still in the news and connected to this. One, the hostage negotiation. This is going to change the dynamic of the hostage negotiation because Hamas has been saying no to the
hostage deal that the United States is saying Israel has pushed forward, and that the United States is pushing, Israel is theoretically pushing, Hamas has said no. And I can argue whether Israel does want this agreement or not, and whether I agree with the agreement or not. But Hamas solved my problem by saying no. And again, I'm not saying it's a solve. I mean, again, there are more than 100 hostages. Even we've gotten 4 out, but there's more than 100 hostages, including a 2-year-old baby that is being held in Gaza by Hamas. So the hostage negotiation is not going anywhere. And notwithstanding what America, the United States of America, and everyone else wants to do, and it's not because Israel is not willing to accept a hostage agreement. Israel is willing to accept something that's going to choke us terribly, but we have said that we're willing to accept. Hamas wants an end to the war. Israel is saying, take out we will stop fighting, return the hostages, but this will not be the end of the war. We will not allow something like this ever to happen again. Hamas is saying we want to stay in power in Gaza, and that is where the hostage negotiation is broken. In the meantime, the fire, the pressure, the noise, the rockets in the north are becoming more and more numerous, and that is becoming more and more of a problem. Everybody, including Israel, including Hamas, including the Lebanese, are realizing that Israel will not have any choice in order but to finish this off. And here's the question: if Israel doesn't reach a hostage negotiation, and we do finish off in Rafah, completely conquer everything, then what's going to happen with the Hezbollah? What, they're going to quit firing? They're going to quit shooting? They're going to quit being a threat to Israel on Israel's northern border? And that's something that we're going to have to see in the near future. The United States of America with other world powers are trying to reach an agreement between the Hezbollah in the north, the Lebanese government in Israel, to push the Hezbollah a little bit back, but they have no reason to agree to this agreement. And again, the Lebanese people are freaked out that Israel will open up another border in Lebanon fighting against Hezbollah. They don't want that. Lebanon is a completely broken apart country, but Hezbollah doesn't care about the Lebanese people any more than Hamas cares about the Palestinian people. These are wars that are being fought on the backs of civilian population, and that is something that everybody needs to understand. And maybe to tie this off, I'm standing next to an amazing flag, which is actually a knitted flag. If you look closely, somebody actually knitted it. And I thought that was going to be a good background for this kind of event and this kind of story, because this is Israel. This is a flag of people who actually knitted it piece by piece, bit by bit. And me and Christy are going to be on our way back to the States soon. We're trying to deal with that. So first of all, what I need you to do is pray for the rest of the hostages that are inside. We've got 4 hostages that have been released, but this is not going to end. Pray for what's going on in the north. This is coming to a head, and when the event or the situation in Gaza clears up, this will be more complicated. Okay? Pray for the soldiers that are in Gaza and on the borders in the north, getting ready to fight this fight. Pray for the rest of us Israelis, and if you want to, pray for me and Christy. This has been an amazing time here in Israel. We're getting ourselves organized. We're coming back next week, and we're trying to figure out what's going to happen there when all of this has happened here, and what kind of a role. And again, like I've said, if you want to support Israel, there's a link to Gihon Springs underneath. Gihon Springs supports Netiva, and you're going to see a movie about Netiva in a little while. It supports different military units. It supports a pro-life ministry and other things. This is a support for Israeli Christian ministries in Israel. So if you're interested in that, and one of the ministries that Gihon Springs supports is the Balagan Connection, which if you want to support us, you can do that like this. Happy, joyous, wonderful. Thank you, Lord, that these people have been released. This is David Tal. This is the Balagan Connection. Right now in Modi'in. Hope to see you here soon.